Hallå, hallå! Välkommen till fredagsklippen med Kungens akvarium. Nu är det sista rycket för alla som är med på akvariumträffen nu på söndag. Klockan 2 samlas vi här, börjar. Vi kommer gå igenom akvariumskötsel, sjukdomar, växter, fiskar, allt. Dela med oss av tips och tricks. Bjuds även på fika och lite lotterier och andra roliga saker. Kommer även vara extra öppet för alla de som har varit med på seminariet efteråt. Så det kommer bli kanonkul. Så har du inte anmält dig, så anmäl dig. Tänkte gå igenom lite fisk också. Vi har tagit in helt nya Malawis. Här har vi Arikara, Stuart Garanti, Kobbe. De är blåa med lite röda detaljer på fenorna där som ni ser. Det är hanarna då jag pratar om. Och även en liten vit detalj på ryggfenan där som jag tycker är uläcker. Medan honorna, klassisk Arikara utseende. Ser de där. Vi har ett bra antal. Bra blandning mellan honor och hanar och de är bra storlekar. Så går vi ner här, hoppar från Malawi till Victoria. Denna går under handelsnamnet Victoria Tjockläpp av uppenbara skäl som ni kan se. Aldrig heller haft den i butiken innan. Den kommer landa runt ungefär 15 cm så att det är ingen jättestor fisk men det blir lite storlek på den. Även de har vi bra antal med inne i butiken. Det är även Krabro, väldigt bra storlek på dem, jättefina, bra antal. Men här har vi en annan Arikara, den heter också Stuart Garanti, men den går under handelsnamnet Red Flush. Kan man se skillnaden då, som ni ser, är den här röda strecket genom kroppen som den har då istället för den helblå med de röda detaljerna. Den är också superfin om man hellre gillar den varianten bättre. Honorna är densamma på den som på den här förra. Här har vi en till Victoria Cichlid, går under Yellowbelly Albert, handelsnamn. Superfin, där kan ni se en hane som börjar färga ut ganska bra. De är fortfarande relativt nya till butiken så de kommer färga ut ännu mer sen och bli jättefina. Men i alla fall, de kommer landa runt ungefär 13 cm. Antalet i butiken är ganska bra. Superfin. Också helt ny för butiken, aldrig haft inne den innan. Tänkte passa på att visa. Här har vi långsträckt pansarmal. Den kommer landa runt ungefär 15 cm. Utöver det så är den nattaktiv. Den trivs bäst om man har en liten grupp av dem så man får skaffa några individer om man ska ha dem. Här är de jättefräcka. De är även skumbobyggare. Också lite så rolig fakta. De är helt kanon. Jättekanon har jag kvar. De är fredliga också så inga problem alls med dem. De är ett bra antal med. Lite troféusar. Här har vi Latrinops Red eller Red Cap. Som ni kan se varför den heter. Den kommer landa ungefär runt 11 cm. Och de med den här Red Capen, det är hanarna. Och de utan är honor samt unga hanar då, som inte har hunnit färga ut ännu. Det är verkligen en superfin fisk. Vi har ett bra antal, även de är bra storlek. Även tagit in lite Arikara, den går in under Arikara Benga, brukar man kalla den. Jag har säkert hört om den innan, det är den som blir jättegul, jättefin. Det är en av mina personliga favoriter. Nu ser ni fin hane där, de har inte gått så länge än, så länge som de ska upp lite mer i färgen. Men de är urläckra redan nu. Honorna blir den klassiska färgen. Golden, firefishen. Vi har även Arikara röd rubin, kan jag passa på när vi ändå tar upp alla Arikara. Så har vi även till Latrinops, en Bassett Rainbow. Just dessa som går här i F1 också dessutom. Kommer landa ungefär runt 17 cm, så de är inte helt hemma än, men det är väldigt, väldigt bra size på dem.
För de som inte vet, F1 betyder då att det avkommer från vildfångare då. Så det är väldigt, väldigt fina. Både färger och beteckningar och dess like. Här, rutter. Finns stora på golvet här framför. Medium. Små. Väl påfyllt. Finns inne i butiken. Det är väl lite andra alkarer. Jakob Freiberger till exempel. Mamela. Alkara Saffran. Vi har även Ciclidsand. 25 kilo, 199 kronor. Diverse andra sand. Soil finns. Stenar. Och det är lite Helena-snäckor. De är perfekta om du har ett snäckproblem, så kan du skaffa dig lite Helena-snäckor, för de äter nämligen snäckor och livnär sig på det. Det är de fina snäckorna som ni ser där. De landar runt ungefär 2 cm och man brukar säga att de får i sig en skräpsnäcka om dagen ungefär, så det är ju inte jättehögt tempo. Men det är väldigt fin touch om man vill ha det i sitt akvarium. Vi är även lite där i gräset, eller på bollen rättare sagt, ser ni en orange sakura. Väldigt, väldigt fin räka. Även lite moskitorasborel simmar där ett stim. Perfekt om man ska ha ett litet mindre kvar. Här har vi diverse tetrar. Jag tänkte visa upp. Här har vi Amatitiliana Honduras Red Point. Ni kanske mer känner den som blå zebracyklid. Tittar de har börjat färga ut. Riktigt, riktigt vackert här. Vi har bra gäng med dem. Går tillsammans med lite Eufagus, Dicrososter. De har inte riktigt börjat färga ut ännu, men de kommer också bli gösnygga. Men vi återkommer till dem. Då ser ni i hörnet här, ser den som är jättefin verkligen. Även den samma fisk fast i gold-variant. Om man hellre föredrar det. Här har vi lite nyckelhålscyklider. Simmar tillsammans. Stor, stor black ghost som gömmer sig där under. Där har vi Blue Phantom, malare, bra gäng. Här uppe har vi papegojcyklider. Just den här varianten och färgen kallas för Platinum. Man får vara beredd på att ha en lite större kar om man ska ha dessa. Även om de är små nu så kommer de landa runt ungefär 25 cm. Det finns 2 stycken i butiken, så det är först i kvarn som gäller. Simmar tillsammans med lite Eliotti. Vi har både mediummodell och lite modell på dem. De mediumerna här börjar färga ut riktigt fint. De har vi inte så många kvar av. Men de små finns det gott om än så länge. Även torpedbarber finns i både bra size och medium size. Jag tänkte försöka visa er lite synodontis. Just den här varianten kallas Nasei, kallas även för Malawi synodontis. Den kommer landa ungefär runt 20 cm någonstans när den är färdig. Utöver det så är den ganska fredlig av sig ändå för att vara så pass stor. Och det är en väldigt trevlig touch att ha i karet om man vill ha något lite mer med fart i, kan ni se dem. Det är även mycket Ancistrus Gold. Finns inne i butiken. Tänkte inte ta upp dem, men nu ligger de också perfekt. Det är Ancistrus långfin. Det betyder att de får den här slöjan på fenorna kan man säga. De är inte stora än, men de är inte små. Så man kan säga att de är på gränsen mellan små och medium. Har vi ett bra gäng av dem inne i butiken. Även skednosarna går där bakom.
Vi har också en liten monsterfisk om man vill ha det. De landar runt 60 cm när de är fullvuxna, så än så länge så är de väldigt små för att vara dem. De är väldigt fräcka, om inte annat. Här har vi Amatitliana nigrofasciata. Ursäkta mig. Zebracichlid landar runt 15 cm. Vi har ett bra gäng. Vi har stora individer, så det är bra size på dem. Vi har även några lite mindre, men det är få på det. Sen stimfisken ni ser där, en norsk flaggtetra. Fredlig fisk, livlig fisk, bra size på dem. Helt perfekt att ha i karet, de är superfina och det finns ett bra gäng inne i butiken. Den ser helt fantastiskt, stimman sig jättefint. Vi har även bra size och bra gäng med elektrik blåa kara som simmar här. Brukar också vara favorit, de landar ungefär runt 15 cm. De gräver inte, de äter inte på växterna, de bara är där och ser urläckra ut. Jag tänkte jag ta upp en som kallas för Leverettis botia eller Leverettis grönling, vilket man föredrar. Den landar ungefär runt 12 cm. Det som är bra med den är att det också är en algätare, så du kan faktiskt ha den som städare i karet. Utöver det så är den fredlig, kan gruffa lite mellan hanarna, men utöver det så kommer den inte göra någonting. Det är väldigt fräck, väldigt trevlig fisk. Vi har ganska många individer inne i butiken just nu, så det passar på. Tänkte försöka få med lite Corydoras också. Här har vi Corydoras CV009 eller Corydoras Green Laser helt enkelt. Och det är som vanligt, det är minst 6 individer om man ska hålla dem. Utöver det så är de fredliga, bökar runt i sanden. Dagsaktiv också. Jättefin touch att ha om man vill ha det på botten i sitt kar. Har vi ett bra gäng inne i butiken. Vi har även en del gröna bågfenscyklider som simmar där. Börjar komma upp lite också i färg, size. Även de är supertrevliga. Så vi laddar på med en hel del siamesiska algätare. Än så länge är de lite mindre i sizen. Men det är en mycket, mycket bra algätare. Och vissa till och med anser att vara den bästa. De tar tofsalger också dessutom. Så har du problem med det, skaffa siamesiska algätare. De är kanon. Bredvid här har vi Fig 8, kulfisk. Ni kan se på ryggbeteckningen varför de kallas för Fig 8. De blir lite mindre, landar runt ungefär 6 cm, men det är en väldigt tuff fisk. Så att man får antingen ha en, eller så får man en grupp. Och ska du ha de andra fiskar får du ha lite större fiskar, för de tenderar att gå väldigt hårt mot mindre fiskar. Utöver det så är det viktigt att komma ihåg att man får komplettera, de måste fila sina tänder. Så de äter ju krossa snäckor och musslor och ja, diverse saker med skal då, för att fila ner sina tänder. Utöver det, väldigt, väldigt rolig fisk. Rolig touch har i karet. Finns inte hur många som helst, men det finns ett bra gäng i alla fall. Så det var allt för denna veckan. Har du inte anmält dig till akvarieträffen, gör det. Vill ni se alla andra fiskar, gå in på kungensakvarium.se. Fisklistan är uppdaterad. Och så hoppas jag att vi ses under veckan.